till Snickerboa. Jag tänkte visa monteringen på min 3D-klämp som jag precis har fixat ordning. Det här är basen, en arm, själva armen som går upp och ner, länk, pinne som ska sitta i armen. Den här har jag gjort så man kan välja antingen att sätta en fjäder, fjäderblasta den, bara så här, när man monterar, eller om man vill använda sig utav bara att låsa den. Och hela monteringen görs med 1,75 mm filament. Så den är, behövs inga skruvar eller någonting. Sätter vi ihop den. Bara lite vanligt filament. 1,75. Valfri färg. Vi börjar med att sätta i lite filament i den här armen. Kolla så texten står rätt. Står 3D-clamp. Så har jag gjort en tunnel genom hela här så den ska vara lätt att köra igenom. Jag trycker igenom filamentet, latchar lite, så kommer det ut här. Sitter den där. Så tar en liten sidobitare och snipsa. Den här först kan vi göra. Den ska sitta i den. Då viker vi fram den i armen. Ifall det skulle vara svårt att få i filamentet i något hål, att det är lite skräp, bara ta en avbitarång och så klipp en spets på det så. Så blir det mycket, mycket lättare att få in det sen. Då får man köra ut lite extra bara så man kan klippa av den där spetsen också. Så kan det pressa av den. Och så knipsar vi av den. Så, då har vi använt de två fästpunkterna i basen. Nu ska vi sätta på länken. Den ska sitta i den. Och den andra hålet ska sitta uppe i armen. In med den, var i hålet. Så knipsar jag här. I den här, då bara viker vi bak alltihopa. Så ska vi se om vi hittar hålet. Så. Så, nu har vi fungerande. Ihopmonterad. Bara den här lilla pinnen kvar. Antingen så som sagt man kan välja och sätta filament nit både över och under och låsa den där, eller så tar man en liten fjäder, trä på den så blir den fjäderblastad. Det tänker jag göra nu. Då tar jag lite filament, trycker igenom den genom hålet, håller den i spänn. Ta mitt lilla filament. Så får man trycka in det lite försiktigt där. Snurra. Så, liten tång. Det gjorde susen. Sitter den där. Så nyper vi av bara. Så vi lämnar lite där. Vi nyper av. Lämnar en millimeter eller två på varje sida. Nu har vi min färdiga 3D-clamp. Den låser sig själv. Jag håller ner den så. Kör den så. Så sitter den låst där. Ända tills man själv väljer att man vill öppna. Tack för att ni tittar. Jag antar att ni som tittar har redan laddat hem den här. Annars så ligger länken till den i beskrivningen. Glöm inte att prenumerera. Det kommer mera. Och gilla klippet.